vidare. Att det förstås ingen vet hur mycket det är, men enligt undersökningarna så man gissar att det är lite större än de här direkta kostnaderna. Mm. Och det, för min del så det är okej att den här 600 euro åtminstone som nog kommer åt arbetsgivaren, så den skulle kanske finansieras gemensamt via FBF eller något annat. Du talar om FBA, Folkpensionsanstalten. FBA säger ju då också att arbetsgivarna gnäller kanske lite och man överdriver de här utgifterna. Vad är ditt svar på det? FBA betalar till exempel inte de sociala kostnaderna på bruttolönen förutom socialskyddsavgiften som är bara ett par procent. Sen ska vi komma ihåg när kvinnan är gravid och fortfarande jobbar och är borta från arbetsplatsen på grund av graviditeten. Det har man täckt i Sverige också med det här graviditetspengen och vad det så heter. Och det vill säga i Finland går det så till att om kvinnan som är gravid blir hemma så 10 dagar betalar arbetsgivaren. För att inte tala om den tiden när barnet har blivit lite större, föräldrarna återgår till sitt arbete och är borta och sköter de sjuka barn. Jo, vad händer? Arbetsgivaren betalar 4 dagar tills FBA hoppar kehin så att säga. Så att det är nog mycket kostnader och det har också beräknats att det blir mellan 10 och 14 000 euro per nedkomst så att säga. När man räknar allting. Men är det kostnader då också med? De som ännu räknar, ja. Där har man inte beaktat vad det kostar att rekrytera och skola nya människor. Det kommer sen till. Men det som man inte däremot, det jag tycker det viktigaste här skulle vara det att en förälder och föräldrakostnader inte automatiskt antas handla om en kvinna som blir förälder. Och därför jag har den tanken att vi måste både dela vårdledigheten och vård, så att säga vårdhavandet av barn jämnare mellan män och kvinnor, för då sker det redan automatiskt en sån här fördelning av kostnaderna för arbetslivet. Men också så tycker jag till exempel bra om den här svenska modellen just med föräldrakassa. Som då alla från inkomstbeskattningen betalar en viss summa till den här föräldrakassan. Och där kommer då både gravidpenning, där kommer föräldrapenning och också sen för vård av sjukt barn. Men det viktiga just här är att anta att det inte automatiskt är en kvinna som innebär en börda på till arbetsgivaren, utan också män stannar hemma både i början av barnets tid men också sen med sjuka barn. Och som det är där så är det ju inte så. Det är majoritet av mammorna som stannar hemma när barnen är sjuka. Företagarkvinnorna talar ju att föräldrautgifterna ska delas inom bred skattebas. Vad betyder det här? Helt enkelt så att alla som betalar inkomstskatt, både arbetsgivare och arbetstagare, sätter in en slant. Och den här 6 euro som jag nämnde per månad, man vet vad det visar förstås, eller ett glas kumpa, det är sorgligt i och för sig, men det är stora pengar. Och det är också väldigt mycket överkant beräknat de facto, för att vi ska komma ihåg att lärarna, läkarna, sjuksköterskorna, som är anställda liksom på officiella sektorn, alltså statliga eller kommunala sektorn, så de får ju redan nu pengarna från staten. Och staten betalar ju föräldraskapets kostnader, ja, varifrån från skattepengar redan nu. Mm. Så vi talar inte om stora pengar. Jag är helt övertygad att den här smidigheten på arbetsmarknaden och allra minst de här unga kvinnorna, vi talar om under 35-åriga kvinnor, så nu snuttjobbar 36% till Karanas motsvarande andel 21. Så vi talar om 70% skillnad till förmån av Karana. Där och nu kommer vi till Karana och vad de borde göra. STTK tog för ett år sedan ställning med den här videon. Hur ska vi få den hem?
Ja Karin, vad är spontana reaktioner på den här filmsnutten? Nu dansar jag för tjusning över den här idévärlden som här finns, var en man glorifieras för samma arbete som vi förväntar så att säga automatiskt av kvinnor som är mödrar. Men allt som för tillfället kan få män att stanna mera hemma, helgar medlen, och därför så varför inte, men jag tycker nog som sagt att sen när vi får en situation var både män och kvinnor sköter om sina barn, så skulle de kunna nog tolkas på samma linje att det är hjältemodigt nog av alla, oberoende kön. Men allt synd, är det så att karar är så dumma i huvudet att de går på sånt här, att om någon kommer med en tuttflaska och så här att se vilken hjälte jag är, så då, vi hade inte förstått mig nu. Nu förstår jag att jag ska stanna hemma. Den här har man ju gjort med lite humor. Att Men vi har ju hållit, vi har ju länge i vårt organisation hållit den här idén om den 6+6+6 månader. Att man på sätt och vis tvingar till och med karlarna att gå hem. Och det är ju den stora bilden att efter någon sån här förändring, det gäller redan i Island att om det funkar där så varför funkar det inte i Finland? Det ska vara den stora ändringen då. Då den här risken mellan könerna på arbetsmarknaden så den skulle jämna nog ganska mycket. Mycket då, och de här svårigheterna skulle vara borta. Vi skulle inte ha sån här diskussion överhuvudtaget. Har samhället råd med sån här 6+6+6 modell? Det betyder att föräldrar skulle vara ännu längre hemma med barnen. No, jag måste säga att jag har inte sett några riktigt uppriktiga bra beräkningar om den saken, men jag har nog för mig att det kostar en hel del. Så att det är nog en tröskel. Ja, du kan återkomma till det gärna. Men det måste jag säga som den största allmänhet att allt som stöder liksom papporna så att de kan bygga ett närt och kärt förhållande med sitt eget barn så tidigt som möjligt liksom vid blöjorna och de här byggklossarna. Så vad är nättare än det är väldigt bra. Och det också skulle liksom då ges karana den här sociala acceptansen och möjligheten att det är helt okej. Men jag tror att det har nog hänt mycket under 20 år så att karana vill också ta sina pappaledigheter och sånt. Sen vet jag inte om jag är bakom den tanken att man skulle lagstifta en sån sak. Jag måste fundera på det. Men däremot, det har klart det skett en förändring inom 20 år men att tanken är att utvecklingen är så långsam den har varit, tar det 200 år tills vårdnads, det är den som är hemma med barnet, att det ska vara jämnt. Att jag är en stark förespråkare också av 6+6+6-modellen och vi ska klart det med allt samhälleligt fundera också på prislappen, men sen när det verkligen kommer till jämställdhet så är jag i alla fall inte den som vågar sätta en prislapp på det. Att vissa saker kostar självklart i stunden men betalar sen också sen tillbaka sig 10 och 100-fald. Att jag tror helt på det att vi måste skapa de strukturerna som ser till att män stannar mera hemma, kvinnorna börjar jobba lite tidigare. Men oberoende är ju 6+6+6-modellen en väldigt flexibel modell. Var man delar ut 6 månader till ena föräldern, 6 månader till andra, 6 månader att dela hur man vill. Och det ska användas innan barnet fyller 3. Och i det stora hela just Island och Norge var man har det här så steg pappornas, den tid de tar ut av föräldraledigheten steg från några procent till 80%. Att globalt visar det sig vara som så att pappor tar ut ledighet först när det öronmärks. Att jag tror starkt på det här. Vi preciserar här ännu nu att de här 6 månaderna som är vikta åt pappan så de blir... Familjen blir utan den och pappan då alltså inte där. Ja, så att alla hänger med. Här är en kommentar. Om papporna ska hem måste ju mammorna släppa in dem och gå på jobb själva. Och det vill de ju inte. Stämmer här? På båda sidor. För papporna och för mammorna finns i Finland ganska hårda roller. Och den som skrev det där, han har rätt. Eller hon har rätt. Ja. Delvis åtminstone. Men delvis är det också en grym generalisering. Att framförallt under, för det första tycker jag att vi ska komma ihåg att under ekonomiskt kärva tider så föds det alltid mera barn och framförallt de mammorna som för tillfället lotten faller på blir hemma längre och längre tider just på grund av att också arbetsmarknaden är så så att säga osäker. Men att just här det är också, det är inte bara pengar detta handlar ut utan just 6+6+6-modellen och delade kostnader, det är en samhällelig signal att det är viktigt att också fädrar har rätt till sina barn. Och just i längden så skulle det här inte bara leda till större jämställda möjligheter för kvinnor och män på arbetsmarknaden. Utan också i till exempel vårdnadstvister och många andra frågor. Var män verkligen inte gynnas just på grund av att man säger generaliserat att män inte sköter om sina barn.
allt detta skulle så att säga utjämnas med att man helt enkelt bryter den här tanken på att, att hemma är en kvinnovärld och arbetsvärlden är en mansvärld. Marita, du sa här tidigare att, att du inte riktigt är beredd nu för lagstiftning. Vi ska gå vidare på det snart, men först ska vi till lagstiftarna, det vill säga beslutsfattarna. Fredrik Wahlström ville veta vem som är skyldig till att kvinnan är en risk på arbetsmarknaden. Och därför gick han till riksdagshuset och stötte först på vår förra jämställdhetsminister. No, man kan knappast beskylla biologin, men det är klart att det är så hänt som möjligen rör sig mellan öronen på en potentiell arbetsgivare eller en företagare, men vi vet ju också att det är direkt olagligt att diskriminera folk på basis av kön eller på basis av den så att säga risken att, att en ung kvinna kan bli gravid. Men i praktiken har arbetsgivaren rätt. Det är ojämlikt eftersom kvinnan måste vara hemma åtminstone i norrskede. Det är hon som föder barnet medan pappan inte tvingas i norrskede vara hemma. Nå, så här fungerar det förstås biologin, men därför håller vi också på att försöka stöpa om vissa av våra välfärdsstrukturer, till exempel hemvårdsstödet. Siellä on aika vaikea tehdä mitään sen takia, että miehillä monesti on puolet parempi palkka kuin naisilla, niin sellaisessa tilanteessa on vaikea pakottaa nuorta miestä jäämään kotiin lasten kanssa, erityisesti jos ajatellaan, että perheellä on suuria asuntolainoja. Bättre om familjen får välja, men om det inte liksom händer på det sättet att papporna också tar ansvar, så behöver vi hitta och visa vägen. Liksom. Nu är det dags, papporna måste göra det. Ska du tvinga dem? Om vi behöver. Om vi behöver göra det så måste vi göra. Ruotsissa on onnistuttu hiukan paremmin. Mutta Suomessa. Mutta Suomessa vielä tullaan nyt vähän tällä jälkijunassa. Mä luulen, että nyt meillä on ihan uuden sukupolven miehet ottaneet tämän isyyden asiakseen ja ovat mielellään lasten kanssa kotona. Tähän uuden me kostas myös kattemiin, jopa samma setsomisvärje. För att det är ju inte företagens barn, utan det är förstahan förstås föräldrarnas barn, men om det är några sociala förmåner eller sociala ersättningar som ska betalas ut, så tycker jag att hela samhället ska stå till tjänst. Nå, det är alltid förstås sympatiskt att förvänta sig att samhället ska komma in och stå för det goda vi vill åstadkomma här i världen, men vi vet också att samhällets resurser tryter i ännu högre grad än förr. Minäpä luulen, että isyys on miehelle aikamoinen meriitti työhaastattelussa. Ja se esimerkiksi näkyy siinä, kun on tutkittu, että minkälaisia niin kuin työhakupapereita laitetaan, niin miehet hyvin nopeasti kertovat siinä alussa jo, että minä olen 2-vuotiaan Miropojan onnellinen isä. Ja naiset puolestaan nyt ovat kätkeä tämän perheen sinne alemmaksi. Mistä tämä johtuu? Se on, koska lapsi merkitsee miehelle aikamoista. Hän on kesyyntynyt ja vastuullinen ja on tämmöinen niin kuin luotettava. Kun taas nainen? Naisten kohdalla voi tulla juuri sitten, että mitenkä lasten sairastuessa niin se asia ratkaistaan.